Här är en mycket enkel drömmaskin som på något sätt kan hjälpa en människa att dra igång en första kommunikation, hjälpa att komma igång, att få en önskan. Detta handlar om en pojke på en särskola i Ängelholm. Han har nog inte så mycket tal, förstår inte att välja med ja och nej. Men man vet en sak, nämligen att han tycker om att dricka Coca-Cola. Då har vi en drömmaskin här. Den heter Jag vill ha. För att ha någonting, att vilja få någonting och ha någonting, det är det bland det mest basala vi har. Där har vi ju sett våra små barn i godishyllorna. Jag vill ha. Och det är rejält. Denna pojke är glad för Coca-Cola. Då vill man starta en turtagning, en interaktion, en början på en kommunikation med denna pojke. Så han går fram här och trycker. Jag vill ha en Coca-Cola. Jag vill ha en Coca-Cola. Och då får han ett glas Coca-Cola. Det vill säga, det är lite ömsesidiga turer i detta. Och detta tränar pojken att kanske komma vidare. Att börja välja att kunna uttrycka ja och nej. För att kunna uttrycka sin vilja och få igenom sina behov på ett bättre sätt.